Vad roligt att se så många här och välkomna allihop till dagens andra och årets fjärde seminarium i serien Offentliga samtal, forskare möter praktiker. En serie som arrangeras av Vetenskapsrådet i samarbete med Institutet för framtidsstudier. Jag ska vara moderator och jag heter Folke Tersman. Och rubriken för eftermiddagens seminarium är alltså Håller Sverige på att spricka? Landsorten, staden och staten. Och det vi ska prata om är den klyfta som råder mellan stad och glesbygd. Vad gäller livsvillkor och livschanser. Vad gäller jobbtillfällen, försörjningsmöjligheter, tillgång till utbildning, tillgång till sjukvård och andra former av samhällsservice och så vidare. En klyfta som både påskyndar och påskyndas av den inflyttning till städerna som ju vi ser på många håll. Och det här är ju ett tema som är föremål för många diskussioner på många olika håll, till exempel på filmrepertoaren. Nyligen har det kommit ut en svensk film som heter Goliath, som just en utmärkt film kan jag säga, jag kan rekommendera den, och som just adressera kan man säga några av de här frågorna. Den här typen av ojämlikhet då som råder mellan stad och glesbygd kan ju betraktas som ett allvarligt problem i sig självt. Men det finns också en oro för dess konsekvenser för det politiska systemet och för demokratin. Tanken är att ojämlikheten vad gäller till exempel utbildningsmöjligheter och ekonomiska villkor också undergräver den politiska jämlikhet som demokratins uppgift är att säkerställa. Och den, tänker man sig, undergräver tilliten till det politiska systemet. Tilltron till att det fungerar på ett rättvist och responsivt sätt. Och att det har förmågan och viljan att lösa medborgarnas problem. En bristande tilltro som en del menar är en viktig förklaring bakom det ökande stödet till högerpopulistiska och nationalistiska rörelser. Hur stor är den här klyftan nu då mellan stad och glesbygd som jag talat om? Och vad är det som ligger bakom den? Och ligger det någonting i den här oron om de politiska konsekvenserna av den? Det är alltså de frågor vi ska ägna oss åt idag och som jag hoppas att vi kommer att belysa. Och till vår hjälp så har vi som vanligt två forskare och tre praktiker. Och forskarna är Josefina Syssner som är, nu ser jag inte var hon sitter där, som står där redo, som är biträdande professor i kulturgeografi vid Linköpings universitet. Och Per Molander som är en mångförslagen person som har haft många olika typer av uppdrag. Han är för närvarande författare, ledamot i Kungliga Vetenskapsakademin och ordförande i regeringens jämlikhetskommission. Vilket är en kommitté då vars uppgift är att ta fram förslag som långsiktigt minskar klyftorna i Sverige. Och det inkluderar, så vitt jag förstått, då, allt sådant som utbildningsmöjligheter, men också ökad jämställdhet, förbättrad integration, förbättrat arbete för en jämlik hälsa. Så det är en ganska stor beställning den här kommittén har fått. De kommer med sitt slutbetänkande i maj nästa år, men vi kan ju hoppas att få lite fingervisningar redan idag. Sen har vi en begåvad och vacker panel som utgörs av Sten Nordin som sitter där, före detta moderat finansborgarråd i Stockholm och numera landshövding i Blekinge. Lotta Svensson, doktor i sociologi som arbetar studerar ungdomars livsvillkor på landsbygden i Hälsingland. Och Therese Bengard, verksamhetschef, riksorganisationen Hela Sverige ska leva. Och vi ska som vanligt låta forskarna först få komma till tals och efter båda föredragen så kommer det finnas möjlighet att ställa frågor. En liten frågestund.
där publiken har möjlighet att fråga om så att säga, innehållet i de här föredragen. Så jag vill att ni ska försöka vara så koncisa som möjligt och hålla er liksom till vad de här forskarna har pratat om. Om ni vill säga något, då får ni vinka till någon av de två mikrofonjoggare som finns i lokalen. Kan de resa sig upp? Ja, där. Och de kommer ge er en mikrofon. Så ni ska inte vinka till mig alltså, utan det är de som bestämmer vem som får ordet. Efter den fasen så är det dags för paneldiskussionen. Och då skulle jag vilja att föredragshållarna också är med på scenen så att de kan svara på eventuella frågor från panelen och att det kan bli ett utbyte. Och efter det är det dags för en till frågestund för hela publiken, och där finns det möjlighet att ställa lite mer allmänna frågor om den här tematiken som vi vill undersöka. Hela evenemanget kommer att filmas av UR, och det är ett av skälen då till att vi har de här mikrofonerna, att det är viktigt att man använder dem. Och det var allt som förord, och därmed tycker jag vi kan välkomna Josefina upp på scen med en applåd. Hej på er. Vilken fantastisk vacker sal vi är idag. Det är vi glada över allihopa, tror jag. Överallt i hela världen så hittar vi landområden som bebos av allt färre människor. Och de här områdena, de kan sträcka sig över städer, de kan sträcka sig över län, över hela regioner, hela landsändar. Ibland så ser vi de här platserna koncentrerade till vissa stadsdelar eller till vissa kommuner eller till vissa byar. Och i min inledning här idag så tänkte jag prata om de här platserna. Platser där man blir allt färre människor. Och jag tänkte göra det utifrån min roll som kulturgeograf och utifrån ett särskilt intresse för politiska idéer om plats, rum och framtid och utveckling. Jag har alltså ett kulturgeografiskt och idéanalytiskt perspektiv i min presentation. Och i Sverige så är det framförallt glesbygd och landsbygd som har ett vikande befolkningsunderlag. Det innebär inte att all glesbygd eller all landsbygd krymper. Men det är i huvudsak de glesa geografierna som krymper, så det är de jag kommer prata om här idag. Om vi ska prata om landsbygdens framtid i urbaniseringens tidevarv så skulle jag påstå att det saknas en samlad berättelse av vad som ska hända med de här platserna i framtiden. Och när jag säger en samlad berättelse så menar jag inte en berättelse som alla håller med om eller som alla skriver under, utan en berättelse som vi behöver förhålla oss till i det offentliga samtalet. Jag tänker att det finns berättelser om vad de här platserna har varit. De har varit platser för småskalig tillverkningsindustri. De har varit platser för jord- och skogsbruk. De har varit platser för jakt och fiske, för modernisering och så vidare, och för folkhemmets uppbyggnad. Det finns också berättelser om vad de här platserna är idag. Och då skulle jag säga att det framförallt finns två berättelser. Dels har vi berättelsen om den lantliga idyllen som vi alla åker och besöker på våra semestrar. Eller där vi kan göra verklighet av våra drömmar om ett hållbart liv. Där vi kan downshifta och leva i harmoni med oss själva och naturen. Det är den ena bilden. Den andra bilden som jag påstår finns idag är en bild av en bidragsberoende, deprimerande plats som samlar allt fler av samhällets marginaliserade. Outbildade, arbetslösa och ensamma män, pensionärer och nyanlända som aldrig kommer att få något jobb. Och jag skulle påstå att de här berättelserna känner vi nog igen alla utav oss, även om oavsett om vi gillar dem eller inte. Men jag har svårt att identifiera en berättelse av vad de här platserna ska bli i framtiden. Och jag tänkte prata om varför det har blivit så. Och lite grann vilka de demokratiska implikationerna kan vara av att den berättelsen saknas. Och när jag gör det så utgår jag inte från någon tanke om att urbanisering och befolkningsminskning på landsbygden är en naturlag. Men jag menar att vi kommer under alla omständigheter att ha platser som inte kännetecknas av tillväxt även i framtiden. Och vi behöver prata om vad vi tror att de ska bli i framtiden. Lite kort bara, det som jag ska prata om idag, det finns publicerat framförallt i de här böckerna. Det är böcker som jag skrivit tillsammans som är kollegor till mig.
I vissa av de här böckerna så förekommer exempel också från andra länder, men jag tänkte hålla mig helt och hållet till det svenska exemplet i min presentation. Sen kan vi komma in på fler saker i vårt samtal sen. När vi studerar urbaniseringens konsekvenser på landsbygden och hur de har hanterats politiskt, framförallt på kommunal nivå, så ser vi att det svenska fallet har flera kännetecken som är både väldigt specifika och också väldigt relevanta. Och det första kännetecknet, eller den första egenskapen, är ju en gles befolkningsstruktur. Jag och mina kollegor, vi har samarbetat med forskare i Holland och i Tyskland som också är intresserade av detta med befolkningsminskning och vad som händer när tillväxten uteblir. I Holland är det här en stor fråga, därför att en tredjedel av kommunerna i Holland har ett vikande befolkningsunderlag. I Tyskland har det varit en fråga som har varit högt upp på agendan ända sedan murens fall och den omfattande förflyttning som skedde från öst till väst i samband med det. Många andra länder har också ett stort intresse för den här frågan. Men lägger man det svenska exemplet bredvid de här exemplen så ser man ju snart att de svenska förhållandena är väldigt speciella. Med långa avstånd, stora kommuner och en gles befolkningsstruktur. Det andra exemplet, eller det andra kännetecknet på det svenska exemplet, är att det finns ett ambitiöst välfärdsuppdrag som i väldigt stor utsträckning ska implementeras lokalt utav den kommunala nivån. Så det finns en överenskommelse mellan medborgarna och mellan det offentliga om att det ska finnas tillgång till välfärd och service. Och det här kontraktet skiljer sig från liknande kontrakt eller överenskommelser i många andra länder. Och det vi ser då, det är ju att det är väldigt tydligt att det här ambitiösa välfärdsuppdraget landar på väldigt olika sätt i olika geografier. Befolkningsminskningen har konsekvenser för förmågan att tillhandahålla välfärd, och det spelar roll att den här befolkningsminskningen då, som jag pratar om, att den sker i de redan glesa geografierna. Vi har ju då intresserat oss för, mina kollegor och jag, för hur befolkningsminskning hanteras politiskt, framförallt på kommunal nivå. Och när vi gör det så ser vi att hoppet om tillväxt är ständigt närvarande. I varenda kommun som vi har varit i, varenda parti som vi har träffat, varenda fullmäktige som vi har besökt, så finns det en dröm om att det här en gång ska vända. Man hoppas att den demografiska utvecklingen ska förändras, att fler ska flytta in, att fler barn ska födas, och man gör vad man kan för att driva utvecklingen åt det hållet, trots att den lokala politikens rådighet över demografiska mönster faktiskt är väldigt begränsad. Samtidigt som man har ett hopp om tillväxt så ser vi att de här kommunerna som har de här omständigheterna, ett vikande befolkningsunderlag och en gles befolkningsstruktur, så ser vi att de faktiskt fattar beslut om anpassning. Och alla som jag har intervjuat under de senaste åren kan berätta om jobbiga beslut, svåra beslut som har varit väldigt jobbiga att ta. Beslut om nedskärningar, effektivisering, centralisering och så vidare. Men det som är slående när vi gör våra intervjuer är att de här besluten, de stöds inte av någon långsiktig strategi eller någon vision eller någon idé om hur den här platsen ska se ut i framtiden. Utan man tar väldigt ad hoc-mässiga och tillfälliga beslut mot sin egen vilja, som man uppfattar att man måste ta. Och konsekvensen av det här, det blir ju att det politiska samtalet om hur de här platserna ska utvecklas i framtiden, det uteblir. Och kommunikationen med medborgarna om de förutsättningar som råder och hur framtiden kan komma att se ut, den blir väldigt, väldigt bristfällig. Så det som vi har kunnat se då, det är ju att det är väldigt få som utvecklar en sammanhållen strategi eller en bild eller en idé om hur samhället ska se ut i framtiden om det inte kännetecknas av tillväxt. Det finns alltså väldigt få bilder utav hur framtiden skulle, om hur framtiden skulle kunna se ut som utgår ifrån att utebliven tillväxt är en realitet. Och då kan man fråga sig, varför är det så svårt? Varför är det så svårt att utveckla en sån bild? Och det tänker jag att det räcker inte att konstatera att det inte finns och att det är svårt, utan vi måste också fundera på varför sker inte den här idéutvecklingen? Varför finns det inga idéer om hur framtiden ska se ut på de här platserna?
Och kanske den mest uppenbara anledningen till att man inte har någon idéutveckling är att de som förbereder och fattar beslut om anpassning i de här platserna, de behöver fatta beslut som går i strid med deras primära värderingar. Man vill tillhandahålla en god service. Man vill att det ska vara en hög tillgänglighet. Men man måste fatta beslut som går i en annan riktning. Och det gör också att många väntar i det längsta med att fatta den här typen av beslut. En annan anledning är naturligtvis att tillväxten har potentiella fördelar i de här geografierna. Framförallt i en gles geografi där man har en låg skattekraft, långa avstånd, svårt att rekrytera kompetens till offentlig sektor och så vidare. Så har en tillväxt stora fördelar för både offentlig sektor och för näringslivet och för civilsamhället. Och inte minst för den enskilda individen. Men det finns flera anledningar till att det är så svårt att prata om framtiden i platser, på platser som inte växer. Och en sån anledning, åtminstone i en svensk kontext, det är att lokala beslutsfattare, kommunpolitiker, har sedan 90-talets början fått höra att deras främsta uppgift är att bidra till tillväxt. Att främja och skapa tillväxt. Och jag skulle vilja påstå att den lokala och regionala utvecklingspolitiken och tillväxtpolitiken som har bedrivits i Sverige och Europa sedan 90-talets början, den har fostrat kommunpolitiker till att bli ambassadörer för sin plats. Som hela tiden har i uppdrag att tala om tillväxtpotential och möjliga utvecklingsmöjligheter snarare än om behov av stöd. Det finns alltså en strukturell förväntan både på insatser för tillväxt och för tillväxt i sig. Jag skulle säga att det finns oerhört många sammanhang där en tillväxtkommun premieras för sin tillväxt. I rankinglistor, i kommunala, i pris, årets superkommun, årets tillväxtkommun, årets företagarkommun. Det finns en mängd sammanhang där det framstår som någonting väldigt bra att vara en plats som växer. Och där motsatsen, att vara en plats som är gles eller som krymper, blir någonting skamfyllt och rent av kanske ett stigma. Sen tror jag att man kan prata om stig- och målberoenden också. Inom styrningslitteraturen så pratar man ju ibland om just stigberoende och målberoende, eller goal dependencies som man brukar prata om. Och här tolkar jag målberoenden som någonting som uppstår när politiker under en lång tid har investerat politiskt kapital och förtroende i ett visst politiskt projekt eller ett specifikt politiskt mål. Och om man sen behöver överge det här målet, det här gamla etablerade målet, som till exempel i vårt fall då tillväxt, så måste man ju antingen erkänna att man inte har lyckats med att nå det här målet som man har kämpat för så länge, eller så måste man erkänna att det här målet kanske inte var så bra. Och båda de här alternativen är ju dåliga för politiker som är beroende av medborgarnas förtroende på olika sätt. Sist men inte minst så är en anledning till att det är svårt att utveckla visioner och bilder och idéer om vad de här platserna ska bli i framtiden är att de som har det största behovet utav den här typen av bilder och framtidsidéer och visioner och strategier är de som har den minsta kapaciteten att jobba med den här typen av strategi och idéutveckling. Dels handlar det om små kommuner med små förvaltningsorganisationer, små generalistorganisationer där man helt enkelt inte har det ekonomiska utrymmet. Man har inte det utrymmet, inte den tiden och inte de resurserna som det kräver att jobba med långsiktigt, strategiskt och specialiserat arbete. Så sammantaget så kan man säga att det är inte så underligt att det saknas berättelser och idéer och visioner om framtiden för landsbygden i urbaniseringens tidvarv. Åtminstone inte då på den kommunala nivån som jag har studerat. Om vi går vidare då så kan vi konstatera att den här frånvaron av framtidsbilder, det är ju inte, vad ska man säga, det enda problemet i sammanhanget, utan det finns också, jag skulle också säga att det saknas en tydlig förklaring av varför fattar vi de beslut som vi fattar till följd av att vår befolkning minskar. Jag skulle säga att den policyteori som ligger till grund för de beslut som fattas till följd av att man blir färre på en plats bygger på. Det är en oklar eller en grumlig policyteori. Och när jag säger så här så menar jag att man har det finns en oklar koppling mellan å ena sidan idéer om hur samhället är idag och varför samhället ser ut som det gör idag.
å ena sidan. Och hur saker och ting borde vara å andra sidan. Och för det tredje då vilka handlingsalternativ som man föreslår. Så policyteorin, när jag pratar om det, handlar alltså om det som man brukar kalla om politikens är, bör och gör. Och de här bör ju hänga ihop på något vis. Men om man tittar på problembeskrivningen och äret i den här debatten så tycker jag att man kan se att problembilden väldigt ofta är vag och ibland lite obegriplig. Jag skulle säga att kunskapen om hur urbaniseringens kraft, urbaniseringens drivkrafter och vad det är som driver den är väldigt låg. Så problembeskrivningen blir ofta väldigt vag. Och det där är ju allvarligt eftersom politiken har ju inte bara i syfte eller i uppdrag att hitta lösningar på existerande problem. Utan en väldigt, väldigt viktig del i politiken handlar också om att definiera problem. Att identifiera problem. Och att definiera problem som vi sen kan agera utifrån. Och jag skulle säga att nulägesbeskrivningen och det här är ett väldigt vagt uttryck. Jag har träffat oerhört få politiker som är beredda att prata om marknadsekonomins nackdelar i termer av till exempel kapitalackumulation. Det är väldigt få politiker som är beredda att prata om vad de höjda kraven i offentlig sektor har för konsekvenser. Att höjda krav på kvalitet också hänger samman med centralisering. Det är få som är beredda att prata om det. Det är få som är beredda att prata om att kunskapssamhället och dess krav på specialisering också leder till att kunskapsresurser koncentreras till vissa platser. Utan jag skulle säga att den nulägesbeskrivning som framträder i de samtal som jag har lyssnat på och fört handlar istället om en kritik mot staten. En kritik mot staten och mot centrum och politisk överhet. Och det kan man ju tycka är lite märkligt eftersom åtminstone en del av de här platserna kanske är de som har mest att vinna på en stark och omfördelande stat. När det gäller målet då, så är ju, som jag har sagt, så är ju tillväxt det förgivettagna målet i väldigt många sammanhang och det är väldigt svårt att nå i många geografier. Och jag skulle säga att man är så van vid att prata om tillväxt som mål och man är så van vid att det här målet inte nås att man kan börja prata om en slags icke-förväntan eller om ett institutionaliserat misslyckande. Man sätter från början mål som man vet att man inte kommer nå. Och här skulle jag vilja säga att om det finns ett vagt är så behövs det alternativa bör. Alltså alternativa framtider som kanske inte bygger på i huvudsak befolkningstillväxt och befolkningsökning. När det gäller handlingsalternativen då göret i policyteorin så skulle jag säga att policydokumenten som jag studerar signalerar tillväxtpolitik. Det är också det man kommunicerar till medborgarna. Men i själva verket så effektuerar man och implementerar en anpassningspolitik. Och det tänker jag ur ett demokratiperspektiv så kan det skapa grund för en bristande tillit. Men jag tänker också att det kan leda till en försämrad eller ett hinder för politisk idéutveckling. Och jag tänker att det är liksom mot den här bakgrunden som jag tänker att man kan börja prata om visioner om framtidens landsbygd. Och jag tänker att vi behöver prata om de här framtidsbilderna. Vi behöver ha ett samtal om dem, även om de kan vara svåra att hitta. Och här tänker jag att vi kan ta stöd lite grann i den litteratur som handlar om utopiernas och visionernas betydelse i samhällsutveckling och i samhällsstyrning. Och ett argument till det utopiska tänkandets försvar är att visioner hjälper oss att skärpa vår förmåga att tänka bortom här och nu. Det utopiska och visionära tänkandet hjälper oss att formulera alternativa framtider. Det hjälper oss att fokusera på helheter, på sammanhang och på samband snarare än att hitta detaljer i dysfunktionella system istället för att fokusera på stegvis och inkrementell förbättring. Så att uppgiften då för en utopi eller för en övergripande vision det är ju då för att parafrasera en känd filosof det är att synliggöra möjliga byggnader snarare än att resa dem. Utopin hjälper oss att formulera möjliga framtider. Så
Så att på många sätt så kan ett utopiskt och ett visionärt tänkande hjälpa oss att fundera på hur samhället skulle kunna se ut i framtiden. Motsatsen då, frånvaron av visioner, frånvaron av utopiska bilder kan ju då istället vara en konserverande kraft. Det kan vara ett sätt att bevara status quo och på så vis motverka politisk utveckling. Jag tittar lite grann på klockan och innan jag lämnar över till Per så tänker jag bara säga så här att det är viktigt att understryka att en vision eller en utopi, den är inte god i sig. Vi har haft många exempel på oerhört dåliga och skadliga visioner i historien. Man kan ju tycka utifrån en normativ utgångspunkt att det borde finnas plats för visioner och utopier för landsbygden i det politiska samtalet. Men vi kan ju också anlägga ett mer deskriptivt intresse och fråga vem är det som formulerar dagens visioner om framtidens landsbygd? Jag påstår ju att de politiska partierna på kommunal nivå inte förmår göra det. Och då behöver vi fråga oss, om de inte gör det, vem är det då som gör det? Vilka andra krafter, vilka andra rörelser är det som formulerar dagens problembild, dagens lösningar och dagens handlingsalternativ? Och när man tittar på de här alternativa visionerna så ska man också fundera lite grann på vilka värden som de visionerna grundar sig på. Vilka gemenskaper tar plats i de här framtidsbilderna? Vilka innanförskap och utanförskap bygger de här visionerna och utopierna på? Vad är det som beskrivs som en resurs och som en tillgång? Och vad är det som beskrivs som en belastning? Och var någonstans i de här framtidsbilderna går konfliktlinjerna? Tack så mycket. Jag ska ställa någon fråga. Så jag är väldigt frestad nu att fråga dig om du har någon utopi och någon trovärdig, attraktiv framtidsbild. Men det ska jag inte göra. Det kan vi återkomma till kanske i diskussionen. Men jag skulle vilja fråga om... Jag menar, du har koncentrerat dig på Sverige och du sa att det är det du vill göra. Du nämnde Holland, Tyskland, liknande problem. Men finns det jämförbara länder som klarar det här bättre? Och jag vet inte, men jag tänker på Norge. Där kanske det här är ett mindre problem. Hur har de lyckats och har de såna här framtidsbilder? Ja, det är jättespännande för Norge kommer ju alltid fram som det goda exemplet när man pratar om det här. Jag är jättemycket i Norge och pratar om precis samma problem. De har exakt samma utveckling. De ligger några år efter oss förmodligen, men man har precis samma grad av urbanisering. Man har precis samma flyttmönster som man har i Sverige. Det som skiljer Sverige och Norge åt är att staten stödjer landsbygden på ett annat sätt. Alltså det finns en kraftigare omfördelning. Och det finns inga andra goda exempel som tagit itu med det här på det sätt som du... Det finns ju exempel på hur man på lokalt, på vissa platser, vissa regioner faktiskt sätter fokus på att ja, men vi kommer nog att ha ett vikande befolkningsunderlag framöver. Vi är lite färre här, vi kommer att bli äldre och att man utifrån det formulerar en idé om vad vi vill vara på den här platsen. Tack så mycket. Ja, och då vill jag kalla upp Per Molander på scen vars föredrag har titeln En geografisk koncentration av humankapital och tillväxt. Tack så mycket. Ja, folk presenterade mig som forskare tidigare. Jag ska väl säga som en del av varudeklarationen här att det är ganska länge sedan jag var heltidsakademiker. Jag har tillbrakt större delen av mitt yrkesverksamma liv i gränsytan mellan forskning och policybildning med en fot i forskarvärlden och den andra ibland i regeringskansliet och ibland i dess närhet. Med syftet då att nyttiggöra kunskap. Och det är den kapaciteten också som jag leder i jämlikhetskommissionen som Folke nämnde inledningsvis också. Det jag har att säga om problemet som vi diskuterade kan egentligen sammanfattas med den här bilden som beskriver Sverige från 1860 till år 2000. Och det ni ser där åskådliggjort grafiskt, det är alltså bruttoregionalprodukter. Motsvarigheten till bruttonationalprodukter, men nedbruten på regionnivå. Och ju mörkare
ett område är, desto mer ekonomisk aktivitet finns det i det området. Och ni ser på den här kartan att längst till vänster 1860 så var nästan all aktivitet i Sverige koncentrerat i Stockholmsområdet. Och så fanns det någon sorts aktivitet på halvnivå i Göteborgstrakten, och därutöver så var det ganska blekt. Sen fick vi ju då en industrialisering. Den andra bilden är från 1910, och ni ser ett mörkt område i norr som visualiserar utbyggnaden av vattenkraften och exploateringen av malmfyndigheterna, Låsavara, Kirunavara. Och så får vi då en industrialisering i Skåne också, och lite grann i nedre Norrland, sågverksindustri och liknande. 1940 så har det där modifierats lite grann. Utbyggnaden av vattenkraften är klar, så att den fungerar inte längre som någon större drivkraft. Men under efterkrigstiden så förs då en medveten politik för att industrialisera och utveckla hela Sverige. Och då ser ni att då får vi en jämnare grå färg över hela landet. Även vi fortfarande naturligtvis har koncentrationszoner i storstadsområdena. Så är det där, så att säga. 1980 kan man säga är toppåret för regional jämnhet i landet, och därefter har det gått utför, om man nu ser jämnhet som ett ideal. Och den sista bilden är då läget 2000, där vi har Stockholmsområdet tillbaka igen i sin ledarposition, Göteborg som en god tvåa, och i övrigt en ganska jämn blekgrå bild. Och tar man fram den här bilden till den senaste som finns från 2017-2018, så har den här tendensen förstärkts ytterligare. Det är, alltså, Stockholm är en division för sig. Sen ligger Göteborgsområdet i division 3, alltså säga i mitten av den här fördelningen, och hela övriga Sverige hör till division 1 och 2 bruttoregional produktvis, så att säga. Och det här återspeglar då naturligtvis väldigt djupgående förändringar i det sätt på vilket vi producerar, distribuerar och konsumerar i ett samhälle. I ett jordbrukssamhälle så ligger ju konsumtion på samma ställe som produktion. Det är självhushåll som gäller som grundregel. Och det behövs inte särskilt mycket transporter för att hålla ett jordbrukssamhälle vid liv. Det som kom sen med industrialiseringen var ju en koncentration av produktionsfasen. Man separerade produktion från konsumtion med hjälp av ett utbyggt transportsystem och ett utnyttjande av skalfördelar också, därför att med den tidens teknik så var det en självklarhet att ju större enheter man hade, desto lägre blev styckkostnaden, och därför fick vi de här stora industricentra först i Storbritannien, och sen spred sig den här processen över Europa och USA. Ska vi inte glömma bort att på den tiden, alltså i industrialismens barndom, så var de stora makterna på området Indien och Kina. Alltså vi får gå in på några decennier in på 1800-talet innan Europa hinner ifatt Indien och Kina som ekonomiska stormakter. Transportsystemen utvecklas ju, järnvägar på land och fartyg till havs. Ångfartygen ökade ju tillförlitligheten i sjötransporterna ganska ordentligt, och kolonialismen innebar ju också att västmakterna i första hand la under sig territorier på stort avstånd där man kunde exploatera naturresurser som gick in i industriproduktionen. Och det där fortgick ju med avbrott för två världskrig fram till 1950-talet, och då hände någonting nytt, därför att det man hade lärt sig ifrån mellankrigstiden var att handelsutbyte trots allt är någonting som man bör vårda sig om.
Det gynnar ekonomisk utveckling och välstånd. Under vissa förutsättningar i alla fall. Så att då inleddes ju en fas med tålmodigt och systematiskt arbete på att utveckla världshandeln, skapa regler för den inom det som då hette GATT och som småningom omvandlades till frihandelsorganisationen WTO, alltså World Trade Organization. Och det där, ja, det stöddes ju naturligtvis av en teknisk utveckling. Containertrafiken utvecklades på 1960-talet, sänkte ytterligare kostnader för långväga sjötransporter och så vidare. Det stora språnget dock kom inte förrän på 1990-talet. Och det som händer då är att informationssystemen och system för långväga kommunikation av information, alltså telekommunikationer, utvecklas mycket snabbt med datorisering, med satelliter och så vidare. Och det som händer då är alltså att den här koncentrationsprocessen av industriell tillverkning förbyttes i en upplösningsfas. Robert Baldwin har kallat det där för the great unbundling, alltså den stora upplösningen. Och nu för tiden kan ju en komplicerad produkt som en dator eller en bil tillverkas i kanske 20 länder samtidigt som huvudkontoret ligger i det 21:a landet eller ute till havs någonstans av skattetekniska skäl. Och detta är möjligt just på grund av telekommunikationsteknikens utveckling. Naturligtvis kräver det här också fysiska transporter. Flyget har ju gjort det möjligt att flytta även materia snabbt och med stor säkerhet. Och sen har vi då under de sista decennierna sett Kinas och Indiens återkomst på världsscenen som stormakter. Man skulle kunna i det här långa perspektivet säga att det som händer nu är en återgång till tidigare ordning. Återställt ordningen från år 1800 ungefär. Drivkrafterna då, alltså om vi tar söndagsskoleversionen, den snygga versionen, det är ju då skalfördelar, ett ökat kunskapsinnehåll i produkter och tjänster och informationsteknikens utveckling. Men det finns ju en skuggsida av det här också som jag har nämnt. Alltså kolonialism, våld och tvång har spelat en rätt stor roll i den här processen globalt. För svenskt vidkommande så träffades en viktig historisk kompromiss efter andra världskriget. Och det var när man fick en allmän acceptans för frihandeln som princip. Som ni vet så har ju vissa länder valt en rätt så protektionistisk regim. Och Sverige då sällade sig till de länder som var frihandelsorienterade. Men det fanns ett viktigt villkor där för att få en bred acceptans, och det är att vi hade en stor och välutvecklad offentlig sektor med ett socialförsäkringssystem. Därför att även om det står i de ekonomiska läroböckerna att frihandel är gynnsamt för båda parter, land A och land B som öppnar sina gränser mot varandra, kommer båda att uppleva ökad ekonomisk tillväxt. Av detta så innebär det inte att varje individ i båda länderna gynnas av detta. Det finns alltid förlorare på det här. Och då måste man ta om hand om man ska få bred politisk acceptans. Och det sätt som man gjorde detta på, det var alltså att utveckla ett socialförsäkringssystem i vårt land som skulle se till att hålla människor skadeslösa i den process som en snabb strukturomvandling kunde leda till. Och på lite längre sikt utbilda dem så att de kunde ta sig an nya arbetsuppgifter. Det villkoret i sociala kontraktet är viktigt att hålla i åtanke. Så att industrialiseringen, den ekonomiska utvecklingen, den är tätt kopplad med detta att människor flyttar samman. I det vänstra diagrammet här så ser ni på global nivå sambandet mellan BNP och urbaniseringsgrad. Det är blå prickar, den lilla röda fyrkanten där uppe i Sverige.
Och här finns ju ett tydligt samband, en korrelation mellan att urbaniseras och att industrialiseras. Det är inte självklart i vilken riktning orsakssambanden går. Det finns dubbelriktade orsakssamband som jag strax ska återkomma till. Den högra bilden visar samma sak inom Sverige. Där är det arbetsmarknadsområden som motsvarar de blå prickarna i diagrammet. Och på samma sätt är det här att ju högre täthet i arbetsmarknadsområdet, desto högre är också lönenivån eller BNP per capita, eller hur vi nu väljer att mäta detta. Så det där sambandet finns. Det här är ett exempel hämtat från ett helt annat område. Både Institut för framtidsstudier och Vetenskapsrådet är ju tvärvetenskapliga organisationer. Jag tänkte lämna ett bidrag till tvärvetenskapen genom att lyfta in det här exemplet som handlar om något helt annat än regionalpolitik, nämligen ö-biogeografi, island biogeography. Det ni ser här i diagrammet, det är alltså ett samband mellan hur många arter det finns på en ö och hur stor ön är mätt i kvadratkilometer. Det är alldeles uppenbart att om en ö blir större, om vi antar att havsnivån förändras så att ön växer, eller om vi jämför två öar med annars lika förutsättningar, så kommer det rymmas fler individer på den större ön, helt enkelt därför att det finns mer plats. Men vad det här visar, vad den här forskningsgrenen av ekologin visar, är att också antalet arter växer när ön växer i storlek. Och samtidigt är det inte så för alla, för ni ser en grupp öar där i nedre delen av diagrammet som är stora, men de får inte fler arter. Så att det krävs ytterligare några villkor här, och de villkoren har att göra med temperatur och med nederbörd. Och inte minst viktigt, närheten till den närmaste kontinenten. Kontinenter kan vi ju betrakta som väldigt stora öar. De har närmast obegränsad biodiversitet. Och de kan då alltså utsättas för koloniseringsförsök lättare ju närmare den här ön ligger. Och det här är så att säga en metafor för det som händer när vi tränger ihop människor på en yta. Så att säga. Motsvarigheten till temperatur och nederbörd, det är en välutbyggd infrastruktur och en hög utbildningsnivå. Och motsvarigheten till närheten till kontinent, det är frihandelsregimen. Så att med de förutsättningarna så kan man så att säga utveckla en ekonomi även kvalitativt när man tränger ihop människor. Det finns ett starkt objektivt argument för detta. Det är inte bara politik utan även produktionsekonomi. Samtidigt så är det här lite problematiskt, därför att det är inte alla som flyttar med samma sannolikhet, utan det är en viss selektion i den här inre migrationen i landet. I det vänstra diagrammet här så har vi återigen arbetsmarknadsområdena här, ett 70-tal i det här diagrammet. Och den horisontella linjen i diagrammet, det är alltså nolllinjen. Och vad ni ser här är alltså att de flesta arbetsmarknadsområden hade en negativ netto migration under den här perioden, det är 1990 till 2012, alltså två decennier drygt. Och det är en handfull arbetsmarknadsområden som har en positiv tillväxt. Allvarligare då för fortsättningen är det som ni ser i de högra diagrammen här, därför att på x-axeln, där, den horisontella axeln i det övre diagrammet, så har vi skolbetyg på de som flyttar till ett annat område. Och ni ser att på den vertikala är sannolikheten att de flyttar. Och ni ser att sannolikheten att de flyttar är högre ju högre prestationer man åstadkommer i skolan. Och i det under diagrammet så visas en av förklaringsfaktorerna bakom det där, det är föräldrarnas utbildningsnivå. Den vänstra stapeln, ingen av föräldrarna har postgymnasial utbildning. Den andra stapeln, där har en förälder det, och i den tredje så har båda föräldrarna detta. Så att det här bekräftar vad vi redan vet. Vi ärver mycket från våra föräldrar. Men här pågår alltså en sorts intern brain drain inom landet som har potentiellt allvarliga effekter. Det här visar situationen för skolan i tre olika kommuntyper. Storstadsområdena, där mörkblå,
De mittemellan stora kommunerna, alltså städerna, den gröna i mitten, och landsbygdskommunerna i den röda. Och det som är på x-axeln, den horisontella axeln i det här diagrammet, det är alltså skolans kvalitet mätt med mervärdet som produceras mellan årskurs 6 och årskurs 9 i det här fallet. Alltså hur mycket eleverna kan när de går ut nian minus det de kunde när de gick i år 6an. Det är ett mått på vad skolan tillför eleverna. Och som ni ser så är det ju längre vi kommer till högre diagrammet, alltså ju högre kvaliteten är på skolan, desto färre landsbygdskommuner hittar vi i den här populationen. Och desto mer tar storstäderna över. Till det här ska då läggas att förutsättningarna för landsbygdskommunerna är sämre. Så eleverna kommer i genomsnitt från familjer med svagare studiesocial bakgrund, lägre inkomster och så vidare. Så de har dessutom en svårare uppgift. Det här diagrammet är rensat för den bakgrunden, så att det här mäter så att säga bara skolans kvalitet. Oj då, nu dog det här. Ska vi se. Så ska vi göra. Just det. Här är ytterligare en komplikation, och det har att göra med invandringen. Det här visar då, där har vi 6 kommuntyper från storstadskommunen ner till de mest avlägsna landsbygdskommunerna. Och här ser ni då andelen utrikesfödda i åldern 0-19 år i de här olika kommuntyperna. Den ljusblå linjen mitt i diagrammet, det är storstadskommunerna. Och ni ser att de har haft en ganska stabil population av utifrån kommande elever i skolan. Den stora förändringen gäller avlägsna och mycket avlägsna landsbygdskommuner som hade en mycket låg sån kvot i början på seklet och som nu ligger i topp med 12-14%. Och det är naturligtvis ytterligare en svårighet som skolförvaltningarna i de här kommunerna har att brottas med. Man har många språk och man har elever då som kan svenska mindre bra, och så att säga, svårigheterna hopar sig för de utbildningsansvariga i de här kommunerna. Hälsa, viktig dimension av humankapitalet. Finns det en geografisk dimension i hälsa också? Ja, det gör det ni ser på det här diagrammet. Men som så ofta så finns det en intressant koppling mellan den geografiska dimensionen och utbildningen. Och det är det ni ser i de här två diagrammen. Därför att i det högra diagrammet så visas hälsovariationerna över landet för de som har hög utbildning och höga inkomster. Och i det vänstra så ser ni samma sak för de som har kort utbildning och låga inkomster. Och ni ser att i det högra diagrammet så finns det praktiskt taget ingen variation. Så att säga, högutbildade personer eller personer med höga inkomster är mindre känsliga för den geografiska dimensionen, medan vi har mycket starka variationer i världen. Plus naturligtvis att hälsan generellt sett är sämre för de som har kort utbildning och låg inkomst. Det visste vi sedan tidigare. Ja, tillbaka till den här historiska kompromissen då. Alltså frihandel kontra stark socialförsäkring. Den kompromissen är numera bruten. Den bröts på 90-talet. Alltså vår exponering mot omvärlden har fortsatt och pågår fortfarande. Om vi mäter den som exportkvot till exempel så har den vuxit hela tiden från 90-talet fram till idag. Men socialförsäkringssystemet har blivit svagare under de här decennierna som har gått, och det gäller ju i viktiga avseenden även offentliga sektorn utanför socialförsäkringarna. Och det är ganska logiskt, jag skulle nästan säga förutsägbart, vad den politiska konsekvensen blir av detta. Det blir missnöje och frustration över att staten eller samhället, vilket ord man nu vill välja, tar hand om dem som på ett eller annat sätt är förlorare i den här stora ekonomiska omvandlingsprocessen. De här båda diagrammen visar då stödet för Sverigedemokraterna i landets kommuner. Och på den horisontella axeln i det vänstra diagrammet så har vi ojämlikheten, alltså mellan de som har en stark position på arbetsmarknaden och de som har en svag eller befinner sig helt utanför.
Och ni ser att den där linjen lutar lite uppåt, och det betyder att ju högre ojämlikheten är, desto starkare är också stödet för Sverigedemokraterna. Och de grå punkterna och linjen ni ser i bakgrunden där, det är alltså tidigare val. Det här åskådliggör situationen i valen 2006, 2010 och 2014. Det är de tre valen som åskådliggör. Och den här kurvan, eller räta linjen, så att säga, den statistiska provokationen, har då blivit brantare och brantare, vilket åskådliggör det här partiets tillväxt. I högra diagrammet så ser ni samma sak, men där har man på x-axeln då andelen sårbara personer på arbetsmarknaden, alltså de som jobbar i sektorer som hotas av den internationella integrationen. Det är samma resultat men lite tydligare utslag. Och detta är som sagt ett rätt så direkt resultat av att man har övergivit den här historiska överenskommelsen, och egentligen ingenting som bör förvåna. Sen finns det andra forskare. Det här är en grupp i Stockholms universitet, Johanna Rickne, Torsten Persson och flera som har tagit fram. Det finns andra som har tryckt mer på själva invandringens fördelning, och där är resultaten lite blandade, kan man säga. Vad kan man göra åt det här då? Ja, det finns ju klassiska regionalpolitiska instrument. Rätt mycket av det jag har sagt kretsar kring utbildning, och utbildningssystemet är en nyckelsektor i det här sammanhanget. Vi vet till exempel att om man utlokaliserar högre utbildning så får man fler att gå till högre utbildning, och delvis nya grupper. Så att säga, geografisk närhet till en högskola lockar till högre utbildning. Transportinfrastruktur och telekommunikationer också självklart, och där har staten ju, som ni vet, haft en lite mer tillbakadragen roll under senare decennier, vilket är olyckligt i det här perspektivet. Bostadspolitiken är viktig. Den kommunala utjämningen, där har ju skett en förändring nyligen då, det kom en utredning förra året som håller på att implementeras nu, och där kan man väl säga att systemet är ganska korrekt i någon sorts offentlig finansiell mening, att så de kommuner som har stora problem eller svag skattebas, de blir kompenserade för det rätt så fullständigt. Det viktiga, den stora frågan där jag ser problem, det är att ansvarsfördelningen mellan stat och kommun är fel på många områden. För att uttrycka det lite produktivt, det var fel att kommunalisera skolan. För att en typisk svensk kommun har inte kapacitet eller kompetens normalt för att sköta en skola. De stora kommunerna, Stockholm, Göteborg och Malmö, klarar det här utmärkt, men typkommunen i Sverige har 15 000 invånare, och det finns drygt 100 kommuner med ännu färre som har svårt. Och som ni såg från mina tidigare bilder här, så har de extra problem i form av svaga förutsättningar och ofta ändå en hög invandringskvot. Den statliga närvaron till slut tror jag är viktig, och det handlar då inte om att utlokalisera myndigheter som man har varit på, utan det handlar om att staten ska vara synlig i vardagslivet. Försäkringskassan, Skatteverket, Arbetsförmedlingen, som vi än så länge i alla fall har kvar någonting av. Vi får se hur det går de närmaste åren. Polisen. Det är för statens legitimitet också. För att bekräfta det här sociala kontraktet så krävs en statlig närvaro i vardagslivet också, och inte bara den här lite mer abstrakta som kommer till uttryck i det kommunala utjämningssystemet. Tack så mycket. Ja, den sista bilden här om instrumenten, den säger väl, antyder väl lite om vilken typ av förslag ni ska komma med. Men jag utgår från att du inte vill säga något mer konkret om det just nu. Men jag ska ställa en fråga som rör ett av de här instrumenten, just telekommunikation. Alltså jag har försökt komma fram till vilka framtidsbilder de här som förespråkade Brexit hade i Storbritannien. Och det var inte så lätt, men en del av det är någonting som Boris Johnson och andra brukar säga, även Brexitpartiet, det är att vi måste verkligen bygga ut fiber, bredband
och det här är ett sätt att få hela landet att leva och så vidare. Och det har ju talats mycket om det där att de här möten till exempel i cyberspace, alltså på internet, kan ersätta fysiska möten. Vad tror du på om det? Vad kan man säga om det? Är det en kompenserande effekt för de här fördelarna med att ha många personer på en liten yta, så att säga? Ja, jag tror att viktiga möten kan ske över nätet. Mm. Och det görs redan, men videokonferenser växer ju i betydelse, inte minst för organisationer. Jag har av och till haft att göra med Världsbanken och IMF, och där kan man av rent praktiska skäl inte dra ihop alla som jobbar i ett projekt, utan då sitter några i Washington och andra i Dakar eller i Asien någonstans. Men även inom Sverige så tror jag att det där kommer att växa i betydelse, och det har ju naturligtvis som förutsättning att kvaliteten är tillräckligt god. Det ska kännas ungefär som man sitter i samma rum och man ska kunna ha samma PowerPoint-bilder och manipulera och så. Så att, ja, kvaliteten är viktig. Men precis som i den här ekologiska utvikningen jag gjorde, det räcker inte att bara ha telekommunikation på plats om det inte finns kreativa människor med hög utbildning som kan fylla de där telekommunikationerna med någonting. Annars är det ju risk att det stannar vid spel och underhållning. Fast jag tänker att det kan vara ett skäl att stanna kvar i glesbygden om man är välutbildad till exempel. Att få fast det kanske är andra skäl till att folk flyttar in till städerna som inte har så mycket med... Ja, men man tänker lite fel om man tror att lösningen på våra regionalpolitiska problem ligger i höghastighetståg. Mm. Det känns lite 1800-talsmässigt, även om det är i 2000-talets teknologi som man vill använda. Utan då handlar det om att fundera här. Så hur kan vi utveckla andra sätt att åstadkomma saker som är mindre miljöskadliga än att åka bil eller flyga? Och det finns, jag menar, med den tid som vi har att implementera ett sånt där höghastighetstågsprojekt så kommer det ju förmodligen att finnas ännu fler möjligheter då än det gör idag. Mm, tack så mycket. Då finns det möjlighet alltså för åhörarna här att ställa frågor. Och gärna då koncisa, välformulerade frågor om just innehållet i föredragen. Josefina, kan du komma upp på scenen? Ja, hej, jag heter Jakob Wissén. Tack för båda föredragen. Jätteintressant. Jag undrar lite om det kommunala utjämningssystemet, och det är baserat på skatteinkomster, eller hur, från kommunerna. Jag tänkte mer på naturresurser. Hur försäkrar man sig kring att naturresurser som tas från en geografisk position fördelas jämnt tillbaka till de geografiska lokationerna med gruvdrift, skogsbruk och så vidare? Så att det inte hamnar i en tjänstebärande sektor i storstäderna. Förstår jag menar? Ja, alltså, man ska gå på vad den ekonomiska läroboken säger. Det kan ju vara bara som startpunkt i alla fall för diskussionen. Så ska vi ska utjämna två saker. Dels skillnader i kommunernas skatteunderlag, dels skillnader på utgiftssidan. Det finns ju två, så att säga, huvudkomponenter i utjämningssystemet. Och skillnader på utgiftssidan, det är ju sånt som olika många äldre, olika många barn och sånt som skapar skillnader mellan kommunerna. Och i och med att det är staten som har lagt på kommunerna det här, så bör staten också kompensera för de skillnaderna genom att jämna ut så att alla har samma förutsättningar. Därför annars så skulle vi få konstgjorda och felaktiga incitament att flytta mellan kommunerna som bara beror på att vi har en viss ansvarsfördelning mellan stat och kommun. På intäktssidan så utjämnas skillnader i skattebas, inte riktigt till 100%, men ganska långt, så att säga. Det är så långt. Det här med naturresurser och sånt som ibland förs fram i debatten och som finns i vissa länder. Jag tror att Norge vill ha någonting sådant, alltså någon sorts lokal intäkt ifrån vattenkraften i vissa kommuner. Det är ingenting man hittar i läroboken. Och det finns ett gott skäl för att inte ha den sortens lokala återföring, nämligen att
Naturresurser är ju lite slumpmässigt utfördelade över ett land. Det är ett lotteri så att säga om var de hamnar någonstans. Malmen, den finns i Norrland och så vidare. Och lotterier de är inte välfärdshöjande i sig så att säga. Men man bör utjämna vinsten med detta över hela befolkningen. Det är vad läroboken säger. Sen kan det då ibland vara svårt med legitimiteten om det är så att hela vinsten med en sån här hamnar hos någon annan än de som bor i det området. Så det krävs någon sorts politisk ackommodering där. Det är väl vad jag skulle svara på den frågan. Så att säga. Den korrekta lösningen ligger någonstans emellan de här ytterligheterna. Josefina? Ja, den frågan dyker upp ibland och den är jätteintressant tycker jag. Jag tänker att rent principiellt så handlar den ju om den handlar om solidaritet och den handlar om den här principiella frågan om vem som är solidarisk med vem. Jag tänker att det kommunala utjämningssystemen de bygger på att varje kommun i Sverige är solidarisk med varje annan kommun i Sverige. Men om vi skulle använda ett annat fördelningsinstrument och tänka att avkastningen från naturresurserna tillfaller de kommuner där naturresursen råkar finnas, då är frågan vem ska då de vara solidariska med? Och tänker vi att en stor del av vår välfärd ändå produceras i tjänstesektorn idag i täta geografier så blir ju också frågan vad ska då de vara solidariska med? Ska då de skattebaserna få lov att stanna där bara? Har vi fler frågor? Per visade ett diagram som visade att sänkta ersättningsnivåer i socialförsäkringen har lett till ökad ojämlikhet och det är ett ganska känt fenomen. Men en del hävdar att det också har lett till ökad sysselsättning vilket möjligen skulle kompensera för den här effekten. Finns det någon täckning för ett sådant påstående? När det gäller socialförsäkringen har jag svårt att se något stöd för det. Det är ju så att de fackliga organisationerna har ju inte accepterat det här stigande gapet mellan den normala lön man har och det man får utifrån sin försäkring, utan man har förhandlat fram avtalsförsäkringar för att fylla mellanrummet. Och det gör ju, det visar ju för det första att svenska folket vill ha inkomstbortfallsbaserad försäkring. Men i och med att man har gjort på det sättet så har ju incitamenten mellan arbete och försäkring inte förändrats nämnvärt, i alla fall inte radikalt. Det har förändrats i viss utsträckning därför att de där avtalsförsäkringarna ser inte ut som den statliga försäkringen skulle ha gjort. Men kostnadsmässigt så är det ju ingen skillnad om man tar ut någonting som en arbetsgivaravgift som går in till offentligt system eller om löntagarna får en del av sin lön som de då lägger i det här systemet. Det har jag svårt att se. Det kan finnas andra argument för det, men det tror jag för in på ett stickspår i den här debatten. Flera frågor? Inga fler? Där har vi en. Ja, hej. Ja, jag tänkte fråga den ekonomiska globaliseringen dränerar lokala ekonomin på resurser och tvingar folk att emigrera. Den är ett känt fenomen. Det är ett centrumskrig mot periferin. Och undrar om kan vara lösningen att decentralisera ekonomin och nationalstaten i framtiden? På något sätt att dela upp lokal och global ekonomi, att skilja åt lokal och global ekonomi på något sätt kan vara lösningen. Uppfattar du? Nej, jag var lite osäker på frågans innebörd. Jag tänker att det handlar lite om kan man skilja den globala och den lokala ekonomin åt och ska man titta rent konkret vad som har gjorts så finns det ju exempel på hur man i lokalsamhällen och stadsdelar och så vidare har försökt ta fram lokala valutor. Och det kan ju ses som en strategi för att protestera mot det man uppfattar som en ojämlik globalisering. Så att svaret på den frågan är om man kan, ja, det görs ju. Okej. En fråga framme.
Gustav Arrhenius. Jag tänkte ställa en fråga som folk inte vågade ställa, men det var ju där idén om visioner, utopier för krympande områden, det som Josefina pratade om. Jag skulle gärna vilja höra lite mer om hur ser sådana visioner ut. Mm. Ja, det är ju det som är så spännande, att det är så oerhört svårt. Alltså det är så väldigt svårt för oss människor att tänka visionärt kring någonting som minskar. Det är precis som att vi är på något sätt programmerade att tänka att utveckling alltid ska bli mer och fler och bättre och så. Men när jag liksom har, vad ska man säga, ändå försökt att hitta de här visionära framtidsbilderna i olika sammanhang, hos politiska partier, i partiprogram, i regionala utvecklingsprogram och i andra offentliga sammanhang, då tycker jag att det är fyra liksom trender som jag kan se. Och en är ju den här som ni var inne på lite grann, alltså den här den digitala uppkopplade platsen, platsen där man kan bo på utan att på något sätt egentligen behöva bo just där, utan att ens sociala gemenskap och identitet och engagemang finns någon annanstans. Så att den digitala framtiden är en som lyfts fram. Sen är det den här idén som jag var inne på lite grann också, idén om den här hållbara platsen, där vi kan leva lite mer i harmoni med oss själva på ett lite mer hållbart, resilient sätt. Så att den hållbara platsen är en andra. En tredje sån här vision och bild som jag tycker dyker upp lite då och då är att är landsbygden som en besöksplats där det finns ett ständigt in- och utflöde av människor som är där på besök. Och sen den fjärde bilden som jag tycker att jag ser ibland, men inte så ofta, vilket jag tycker är lite synd kanske, för om jag skulle hitta någon favoritbild så är det nog den. Det är idén om den globala platsen. Alltså en plats dit nyanlända kommer, dit migranter kommer, inte för att stanna där, utan för att få en introduktion till det svenska samhället och för att få en första landning i Sverige innan man kanske sen letar sig vidare. Skulle man tänka på landsbygden som en sån plats, så skulle de bli ungefär som ett universitetscampus. Människor kommer dit, får sina utbildningar validerade, förädlar sina kunskaper och fördjupas, och sen så när de är färdiga med det så försvinner de någon annanstans och då kommer det en ny nyanländ. Så att jobbar man som jag då på ett campus, så tycker man liksom inte att det här med ett flöde av människor är ett problem, utan det är någonting som kan vara en resurs. Innan jag släpper in dig, Per, får jag börja följa upp det? Den här hållbarhetsvisionen då, är den då förknippad med någon tanke om att vi kan inte se ekonomisk tillväxt som ett långsiktigt mål, därför att det är där problemen finns och så vidare? Är det ungefär så man tänker? Ja, det är det. Och om man ska säga någonting om de här visionernas tillkortakommanden då, så är det ju att ingen av dem svarar egentligen på den här frågan om solidaritet och omfördelning. Alltså hur ska det vara möjligt att bo på de här platserna? Per? Jag bara en fotnot till den fjärde alternativ formuleringen. Det är ju väsentligt vem man överlåter ansvaret och finansieringen för i så fall. Därför att en kommun har ju inget som helst intresse att investera i människor som försvinner ut ur kommunen. Så att har man den här idén, så måste det vara staten som gör detta. Och vi har haft en tendens nu under ett antal decennier att lägga över allt fler uppgifter på kommunerna i tron att det politiken kommer närmare människorna och såna här klischéer som ni hör i den politiska debatten rätt ofta. Men man måste sätta sig in i den lokala incitamentstrukturen som kommunpolitiker har när de bestämmer budgeten. De måste tänka, alltså det är ett problem redan när det gäller skolan. Mer än varannan svensk lever som vuxen i en annan kommun än de gick i skolan. Så ser det ut. Och det innebär ju att incitamentet redan på det normala skolstadiet är ganska begränsat för en kommun. Därför att en kommun som väljer väldigt ambitiös skolpolitik kommer att se mer än halva sin investering försvinna ut över kommungränsen. Och det är sådana här saker som måste in i diskussionen om ansvarsfördelning mellan stat och kommun. Man har glömt bort det i en allmän kommunaliseringsyra. Okej, vi ska få höra mer från Josefina och Per lite senare. Men nu ska vi välkomna upp panelen med en stor applåd, tycker jag. Om ni skulle kunna stå där. Ja. Så får ni vinka till mig när ni vill säga någonting. Ni får vinka om ni vill säga något.
lyssna ska jag. Ja, exakt. Ja, då så, då är vi samlade. Vad bra. Och panelen då som utgörs av Therese Bengard, är det rätt? Säger man så? Ja. Som är verksamhetschef vid Riksorganisationen Hela Sverige ska leva. Lotta Svensson, doktor i sociologi, och Sten Nordin, landshövding i Blekinge. Och jag tänkte att jag skulle börja med att be er prata lite om varifrån ni kommer och hur ni jobbar med de här frågorna. Jag tänkte börja med dig, Therese. I min värld så är det väldigt viktigt vart man kommer ifrån, så är det. Och för er som börjar höra på vad jag pratar för dialekt, så antar jag att ni tror att jag kommer norrifrån, och det är sant. Jag är född i Skellefteå, i en stad. Den kallas till och med stan, för att förtydliga. Jag pluggade i Sundsvall och hamnade som alla andra i Solna. Nej, jag menar inte alla andra, utan många hamnar i Stockholm. Kände att det här går inte, jag klarar inte av att bo här, jag måste bo någonstans norrut. Och då, mina damer och herrar, så hamnade jag i en liten ort som heter Hammarstrand i Ragunda kommun i Jämtland. Hur många har varit dit? Bara så att jag vet. Ja, precis. Ja. Där började ju min resa, kan man säga då. Jag var då... kände jag mig ganska anonym och faktiskt ganska otrygg i den stora staden, och blev en extrem kontrast att hamna i en mindre ort där alla bokstavligen känner varann. Det är som att bo i ett levande Facebook, att bo i Hammarstrand. Alla känner vem du är, vad du heter, och vilken ålder du har, och vad du har gjort, och den senaste statusuppdateringen, typ Therese står på en scen just nu. Det vet alla hemma också. Men känslan var, du vet, den här samhörigheten, att få vara med i ett samhälle där folk verkligen bryr sig om varandra på ett annat sätt. Och jag trivdes väldigt, väldigt bra i det. Det hade gjort då att flytta från den ort som rankas som allra bäst att bo i hela Sverige, Solna, brukar ligga etta på de här bäst att bo, till Ragunda. Vet ni vart den ligger? Ja. Jag ska inte säga det. Men den ligger någonstans där nere. Så. Och då började jag jobba med de här frågorna just. Att vad är det som bestämmer? Vem är det som bestämmer vilka platser som är bra att bo på och så vidare? Jag var ju då vid den tidpunkten ung kvinna akademiker. Så att jag var ju väldigt populär i kommunen också att få den typen av kompetens. Jobbade som kommunikatör och sen blev jag faktiskt kommunstyrelseordförande. Så att det är viktigt att ni vet den bakgrunden också, att jag har jobbat inom kommunpolitiken. Josefina Kunde har varit och intervjuat mig också. Jag känner igen mig extremt mycket i det hon säger. Efter det så fick jag möjligheten då att jobba med de här frågorna på nationell nivå i Riksorganisationen Hela Sverige ska leva. Och vad vi gör låter ju ganska, det förstår ni. Vi vill att hela Sverige ska leva. Jag sover, äter, lever de här frågorna dygnet runt, och vi organiserar ju då, om man tänker civilsamhället, alltså byrörelsen, den folkrörelse som finns i runt om i Sverige. Vi har ungefär 5000 lokala utvecklingsgrupper som finns hos oss, och vi försöker föra deras talan i de här frågorna. Så att vi är väldigt intresserade av de här frågorna, och det är superbra också att ni tar upp frågan. Föra deras talan gentemot politiker, precis, allmänhet. Ja, det är jättesvårt för 5000 lokala byutvecklingsgrupper att knacka dörr hos landsbygdsministern, men vi kan på något vis göra det. Vi kan samla den kunskap, den information som finns, och försöka bredda perspektivet och prata om de här frågorna. Mm. Det vi gör också är såklart att vi gör utvecklingsprojekt, alltså lokalt, för att också testa våra idéer. Men jag tror inte att det är det vi ska prata om här idag. Mm. Okej, tack. Lotta? Ja, vilken ände ska man börja? Söderhamn är jag född och uppvuxen.
och blev socialarbetare. Flyttade till Stockholm och skulle nog inte flytta tillbaka. Det gjorde jag för att min partner ville det. Men jobbade som socialarbetare kanske i nästan 15-20 år någonting. Och sen kom det då en sån här satsning, ett krispaket till Söderhamn där Söderhamn önskar sig forskning. Och där jag blev en av de utvalda att få ägna mig åt det. Och det känns som en så här, hur var det möjligt överhuvudtaget? Det där hände ju inte. Men jag kunde alltså bo kvar hemma med min familj och utbilda mig då att doktorera på distans. Och sen hade vi då möjligheten också att kämpa oss kvar och där vi nu har något som heter FoU Hälsingland. Ett egenskapat FoU som sysslar med regional utveckling. Framförallt på massa olika sätt. Ibland tänker vi oss, vad har vi för devis idag? Någon gång var det från fobi till fårkorv. Vi hoppar på diverse utvärderingsuppdrag och gör alla möjliga saker. Men vi får också en hel del forskningsmedel ifrån forskningsråden. Därför att det vi gör är vi bra på. Interaktiv, nära, underifrån forskning som vi gör nära praktiken. Och den är syftet, ett syfte med den är då, vadå, åtgärder för att förbättra villkoren för unga människor som vill vara kvar? Ja, kanske framförallt att det handlar om att se utifrån perspektivet, vi är här där vi bor, vi blir inte sedda med ögon utifrån utan så här ser det ut ifrån oss. Och det jag har gjort är alltså att titta på unga, vad unga tänker om att flytta eller stanna. Mm. Och det var det första jag gjorde och det håller jag på något sätt fortfarande på med. Nu börjar jag närma mig mer. Ja, vad ska man göra då? Eftersom det är det som kommunerna framförallt. Kan du säga något kort bara om vad du kommer fram till? Ja, alltså, det allra kortaste det är väl att delaktigheten, att erkännandet, att slippa skammen som vi på något sätt bor på, bär på allihopa. Det är det kortaste. Mm. Ja, jag kan prata länge om det. Ja, jag förstår. Men så. Vi ska gå vidare. Vi har många intressanta saker som ska diskuteras här. Sten, har du några framtidsbilder som landshövding i Blekinge för Blekinge län? Det har man ju absolut. Och det är klart, jag tycker det är intressant att höra forskarna och hört det förut. Och man känner igen mycket, både det här med diskussionen om tillväxt naturligtvis, som liksom uppfyller det hela, uppfyller mitt uppdrag väldigt mycket från regeringen. Och hur komplikationerna, det var jätteintressant att se Pers kartor här, hur Blekinge har skiftat färg genom tiden, verkligen, och nu bleknat något igen. Så att det känner jag mig verkligen väl i. Vi får ju ett, och nu i den nya budgeten kommer vi få ytterligare utvidgade uppdrag omkring landsbygdsutveckling och sådana frågor. Vi får se lite i regleringsbreven vad som hamnar hos oss och hos andra. Men likväl, det märks ju att det är, liksom, det är en rörelse på gång från politiken på de här områdena som vi ska utföra. Men jag möter ibland också för att människor i Blekinge just som säger, ja, men hör du landshövdingen, du pratar alltid om att vi måste bli fler och att vi måste växa och så här. Måste vi det? Så det finns den frågan som ställs också ibland. Det är lite intressant. Det var lite intressant att du kom upp här också. Och jag menar, det här med visioner då och idéutveckling, är det något ni gör så att säga systematiskt eller är det en fråga ni kan diskutera eller tillsätta någon kommitté kanske som jobbar med eller ja, är det något ni... Ja, nu är ju Länsstyrelsen en statlig myndighet så vi har ju inte primärt uppdraget att vara jättevisionära utan det är ju andra som har den uppgiften. Men det är klart att vi ska, och inte minst ligger det i mitt uppdrag och mina 20 kollegors uppdrag att på något sätt återföra saker och ting där vi iakttar. Som det heter högtidligt att vi ska hålla regeringen underrättad om länets behov. Och i det arbetet så, det är klart att jag deltar i visionsdiskussioner tillsammans med kommunerna och Region Blekinge och näringslivet och organisationer också. Så att det, visst är man inblandad i det, men det är klart att det är inte Länsstyrelsens primära roll, det är det inte. Tack. Och då vill jag då ge er en chans att kommentera det ni fått höra om ni har några frågor eller synpunkter på det som sagt. Så, Therese, du kan väl börja.
Ja, herregud, nu har jag stått där och antecknat nu. Man har ju hur mycket som helst att säga. Jag ska säga så här, att med tanke på det vi har hört här idag, jag har varit med i den här typen av sammanhang i 20 år nu. Det är någorlunda samma siffror, det är samma orsakssamband som presenteras, det är samma förklaringar. Det är en bild som målas upp av landsbygden som brain drain, avlägsna platser, död, för tidig död, dåliga utbildningar och ja men vad roligt. Där vill vi bo, så. Och så sen så på något vis då så landar vi i samma sak att det saknas visioner för detta. Ni måste ju förstå att när det är ett väldigt starkt, man ska säga, kontext vi befinner oss i, så är det väldigt svårt som kommunpolitiker eller som medborgare eller som forskare att slå sig ur den bilden. Alltså det är väldigt, väldigt svårt. Lotta pratade om det också, att det här med att ungdomar ser att om jag stannar på den här platsen så är jag en av dem som är förlorare. Alltså man ses som en du lyckas, men har du inte tagit det här ifrån? Så. Och det blir också en på något vis, men bilden är att man ska därifrån för att lyckas. Det Per landade i var ju det här då att regionalpolitiken, stärka infrastrukturen, stärka den statliga närvaron, stärka digitaliseringen, alltså att den digitala infrastrukturen, servicen och så vidare. Det har vi pratat om i 20 år också. Och vad händer? Ja, men exakt motsats. Alltså Arbetsförmedlingen, nej, de försvinner nu. De stänger upp, alltså sätter sin stängt skylt. Polisen, vad tror ni de har satt upp för skylt i Hammarstrand? Det står stängt. Ja. Alltså det är det vi håller på och har hållit på med väldigt, väldigt länge. Och då förstår jag, Josefina säger att man skyller mycket på staten. Men det är klart att det blir så att håller Sverige på att spricka? Ja, men det har redan spruckit. Nu syns sprickan på ett helt annat sätt. Så att det här har vi pratat om väldigt, väldigt länge och varnat för att det är precis den här utvecklingen vi kommer att hamna i om vi inte gör någonting för att försöka sluta den här. Och det som är problematiken är ju att det jag pratade om från början, alltså att vi som bor där älskar ju de här platserna. Alltså att vi har ju valt att bo där därför att vi tycker att det är fantastiskt att leva och bo där. Och det är klart att då vill vi på något vis försöka förmedla det också. Men i all statistik, i alla planer och allting så är det eländes elände som vi beskrivs som. Jag tror inte heller på ständig tillväxt. Jag tror inte att det är att man ska ha målen att ha hur mycket folk som helst. Alltså, vi trivs ganska bra när det är lite folk. Alltså, korta köer, man kan röra sig bra, man har stora ytor. Så. Alltså, det finns ju fantastiska visioner som man skulle kunna prata om. Och en del i det som jag inledde med är just den här sociala tryggheten och närvaron. Så. Det är ett värde som jag tror att faktiskt många kommer att värdesätta högre än kanske bara tjäna så mycket pengar som möjligt och så vidare. Så att vi är på väg åt ett annat håll, men vi är inte riktigt där. Och det skulle vara jätteintressant att vi då börjar att prata om de framtida versionerna av landsbygden. Inte bara visa de eländes siffrorna utan faktiskt visa också vilka värden som finns där. Mm. Sen kan vi ta naturresurserna en annan dag. Jag vill att ni noterar lite det som sägs här så kan ni få chansen senare att kommentera. Lotta, vill du ge några kommentarer till? Ja, jag tänker att mycket av det här som vi säger, det blir som exempel på det här som jag brukar kalla för bristen på erkännande som ju finns både på personlig och social och statlig nivå. Och det tycker jag att det visas både i de här siffrorna och vad det får för konsekvenser. Alltså känner man det som ung då, som jag har tittat på, så får det konsekvensen att jag tänker att det är mig det är fel på. Det är liksom ett strukturellt problem som blir individuellt för mig. Och jag får heller inte begreppen eller verktygen att förstå att det kan vara någonting annat. Och det får i sin tur konsekvenser. Josefina pratade om bristen på visioner, att det fanns en icke-förväntan på det här. Och den finns ju också hos de vuxna som känner att vi har nog också gjort fel, det är nog vårt eget fel för att vi inte lyckas, göra oss attraktiva som man nu skulle göra som kommun. Medan man egentligen inte hade några möjligheter för det, för att man låg där man låg och man var som man var. Och det som är bra, det vet vi som bor där, men det är ingenting som man pratar om annars. Så jag tänker att det här erkännandet, det statliga erkännandet, det är ju precis det här som Per hade på sin sista bild.
vi tycker att det är värt att satsa på er. Ni är fullvärdiga medborgare som vi tänker ge den här servicen. Så jag tänker helhetsbilden blir ju att visionen måste innefatta stad och land tillsammans. Alltså vilka bilder har vi när vi pratar om framtidsbilder? Ja, vi pratar gärna om hållbar urbanitet till exempel. Ja, men landsbygden är inte det som måste ligga till grund för all denna hållbara utveckling till exempel. Tack. Nej, men det är klart att mycket ändå av de här handfasta frågorna som bredbandsutbyggnad som är ett uppdrag som länsstyrelserna har att driva, men som är svårt att driva, för vi har det medel vi har är en del bidragspengar. Alltså bredbandsutbyggnad måste nog, tror jag, om jag ska tycka någonting, så måste det drivas av kommuner eller regioner, möjligen, men kommunerna. Verkligen. Men det är i alla fall otroligt viktigt. Och det ser man ju. Där det liksom blir bredband så finns det en möjlighet för landsbygdsföretagande och så vidare att vara. Men sen ser man ju också som lite intressant, som kan ju överraska mig då, som kommer dit till Blekinge, om jag tar det, som är ju så, det är ett litet län till ytan. Men även där finns ju internt såna här spänningar. Alltså nu stod det i tidningen i morse här om att man funderar på att lägga ner ett serviceboende som ligger på landsbygden. Och då säger man därifrån, och det är protester därifrån, och då säger man vi tar på oss de gula västarna. Och det är alltså inte mot Stockholm, utan det är mot en av städerna inom landskapet. Och likadant, vi har det stora problemet med granbarkborre, och jag var ute och träffade markägare. Därför att vi har ett naturreservat där vi inte får fälla träd, så de tyckte att där var en bra grogrund för granbarkborrarna. Och vi var där och diskuterade vad vi skulle göra. Och då sa man, och det här var då det som vi säger i skogslandskapet i Blekinge, och så sa, hade det här reservatet legat ner vid kusten, då hade du gjort någonting för länge sedan. Alltså det finns en känsla till och med internt så där att man förbiser landsbygden. Jag tror inte politikerna i Blekinge gör det. Alltså kommunpolitikerna där är nog absolut. Ja, de är förankrade i landsbygden. Många av dem bor där ändå. Och så här och så. Men ja, det är klart att man präglas av sitt jobb. Men jag tror verkligen liksom att staten måste bli mycket tydligare med vad man vill. Och sen ge redskapen. Och sen vilka av sina myndigheter man vill ge redskapen, det är ju regeringen som avgör. Men jag tror att det handlar om en ökad tydlighet från staten vad man vill. Och där måste man också bidra. Tack. Jag ska ge er chansen här, men jag tänkte styra diskussionen lite. Therese sa de här verktygen som du Per visade upp och de åtgärderna som antyddes där, de har vi pratat om i 20 år. Nu kanske du måste visa färg i alla fall. Ska ni föreslå någonting som man har pratat om i 20 år, eller har ni några nya idéer här om vad man kan göra? Förstatligandet av skolan är kanske ändå, den har man ju också pratat om i och för sig, men vad vill du säga om ja, det? Alltså det är väl ställa kraven väl högt och säga att vi måste komma med något genuint nytt där. Det finns åtskilliga goda idéer som har varit uppe i diskussion tidigare som inte har blivit någonting av. Men varför händer ingenting med dem? Ja, alltså det beror ju på var man lägger fokus i politiken. Och jag vill påstå efter att ha ägnat rätt många år åt att fundera över hur man ska styra den offentliga sektorn. Att säga att åtskilliga av de problem som vi upplever är oförutsedda eller obeaktade konsekvenser av beslut på andra områden. Alltså skolan som jag nämnde tidigare, ett exempel, man kommunaliserade då åren kring 1990. Och jag tror inte det var särskilt genomtänkt. Alltså man hade inte den här strukturen som jag försöker tillämpa alltid. Liksom, hur ser incitamenten ut på lokal nivå? Hur ser det ut på statlig nivå? Kan man förvänta sig att få korrekta beslut om skolan? Finns kapaciteten och kompetensen i kommunerna för att implementera skolpolitik? Utan man gick fram, det var naturligt. Man hade kommunaliserat en massa andra välfärdstjänster. Varför skulle vi inte ta skolan? Och då ser man inte skillnaden mellan skolan. Men skolan är ju så att säga, jag formulerar det politiskt, det är ju nationens ryggrad. Det är vår infrastruktur för att bygga humankapital i landet. Och den kan man inte
bara lägga ut på kommunerna ogenomtänkt. Telekommunikationerna som vi också har pratat om. På den gamla tiden så fanns det något som heter Televerket. Det var ett affärsverk som hade det övergripande ansvaret för telekommunikationerna i landet. Det var ursprungligen telefon och så småningom så började det där förnyas. Och bara som en liten detalj i historieskrivningen här. Mobiltelefonen, det som nu alla sitter här med i fickan och som har förändrat våra liv totalt. Den uppfanns av en person som arbetade på Televerkets utvecklingsavdelning. Han hette Östen Mäketal och han fick åtskilliga guldmedaljer för detta. Och så. Men bara som en illustration av att någonting är ett statligt affärsverk innebär inte att det inte finns innovationskraft. Det som saknas i dagens telekommunikationssystem är en instans som har det övergripande ansvaret för telekommunikationernas utveckling. Alltså, vi har överlåtit åt olika operatörer. Televerket är nu bolagiserat, heter Telia. Sen har vi ett antal privata operatörer och vissa av dem bygger bredband och så vidare. Och sen har vi något som heter Post- och telestyrelsen, men med ett väldigt snävt uppdrag, nämligen att övervaka marknaden. Det här övergripande ansvaret, var ska telekommunikationen ta väg? Hur ska vi åstadkomma investeringar i de delar av landet där det inte är kommersiellt intressant för IP-only och de andra kommersiella aktörerna att vara aktiva? Det finns inte i dagens system. Så man har fattat ett antal politiska beslut på övergripande nivå när det gäller skola, kommunikation och så vidare som har haft de här bieffekterna, antingen för att man inte insåg dem eller för att man inte brydde sig om dem. Och sen försöker man nu med ad hoc-insatser, bidrag då, antingen från svenska staten eller från EU, tejpa över det värsta och kompensera. Men det vettiga vore ju så att återvända till grundfrågan. Hur ser en vettig ansvarsfördelning mellan stat, region och kommun ut? Beroende på vilken funktion vi pratar om. Josefina, du ville... Jag tänker på att vi pratar ganska ofta om vad staten kan och inte kan erbjuda den kommunala nivån. Men jag tänker att en lika viktig fråga handlar ju om vad staten kräver eller inte kräver utav den kommunala nivån. Jag tycker att jag har intervjuat otroligt många både politiker och tjänstepersoner som säger att hade vi fått lösa det här utifrån de förutsättningarna som finns på våran plats och i våran geografi så hade vi kunnat organisera en bättre skola. Vi hade kunnat ha kvar byskolan. Vi hade kunnat skapa ett bättre flyktingmottagande. Men nu finns det krav från staten som är formulerade utifrån geografiska förutsättningar som råder i täta geografier. Och de kraven kan inte vi svara upp mot. Så att jag tänker att det här med vad staten erbjuder och vad staten kan göra handlar inte bara om vad man själv erbjuder för resurser utan också i vilken mån man kan tillåta lokala lösningar. Det knyter jag till den här frågan om asymmetri som har diskuterats en del i den här kommunala diskussionen. Jag tänkte på den här tanken om erkännande. Att vi har ett behov som individer av erkännande och det spelar en roll här för de som flyttar och så vidare. Det är klart att det som påverkar de känslorna, det är ju inte bara huruvida staten är huvudman för skolan och sådana saker, utan det är ju hela vår kultur på något sätt. Och vi får väl alltid de här bilderna av, jag menar, i filmer och på alla möjliga håll. Hur kan man formulera, det är en svår fråga, en vision som så att säga, ger tillbaks det där erkännande till de som stannar kvar, så att säga. Är det ens möjligt? För jag tänker mig att det inte handlar bara om det här hur vi organiserar för offentlig sektor och sådana saker. Utan... Nej, men jag tror ju att vi kommer få se en idéutveckling och en visionsutveckling framåt som ser annorlunda ut än den vi har idag. Jag skällde lite här och sa att det finns inga visioner, men det finns ju ganska många vad jag skulle vilja kalla för pseudovisioner. Väldigt många kommuner och regioner ägnar sig åt att skriva visionsdokument. Men de är dels ganska så instrumentella. De bygger på konsensus med många parter och de är också väldigt lojala mot regleringsbrev, stöd till EU-medel till utvecklingsprojekt och så vidare. Så att det som vi kan se lite grann nu, som jag tänker att de här gula västarna och Brexit och lite andra rörelser, det är en rörelse som inte är lojal med den här överheten.
Och då tänker jag att då finns det utrymme för både de här antidemokratiska och populistiska krafterna som förkastar allting som har med det gemensamma och staten att göra. Men det finns också ett utrymme för, jag tänker en rörelse som Therese företräder, byalag, lokala utvecklingsgrupper. Och för inte minst tänker jag att sociala medier gör det möjligt för människor att visa upp ett annat sätt att leva på. Alltså det finns ju otroligt spännande såna här influencers på nätet som jag tror har betydelse för en yngre generation som får en lite annan bild av vad det innebär att bo på landet. Mm. Tror du att influencers kan vara en lösning? Absolut, det är en del i det. Alltså man pratar inte om landsbygden som att vi är någon slags annat. Så. Alltså vi är också del i det här. Vi är med på sociala medier och så där. Det funkar där också. Så att, det är klart att alltså mina barn som växte upp i den här världen, de är ju lika uppkopplade som alla andra barn. Så. Och jag tror att det är det att vi måste ändra bilderna. Det är inte bara hembränt, män, skoter, ja så. Det finns annat också. Det finns unga kvinnor i högklackat som finns på landsbygden också. Så att det dels det attityder. Jag tänker att vi har ju lyckats på något. Vi brukar prata mycket om balans mellan stad och land. Vi har lyckats skapa ett av de mest jämställda, ja men egentligen, länder som finns i den här världen. Och det handlar ju om balans mellan kvinnor och män. Vi kanske ser lite olika ut, vi har olika förutsättningar i vissa fall, men värderingen av våra insatser är likadana. Jag tycker att det är ganska liknande där att man har sett kvinnan som lite svagare, lite sämre, lite men du vet, så mer. Nej, det har jag inte gjort det. Jo. Och på något vis, men så ser det ju faktiskt inte ut. Vi har olika typer av saker att bidra till med det här, i det här samhället. Och så tror jag vi måste se på stad-land-perspektivet också. Att vi har kanske lite olika förutsättningar. Vi kanske behöver olika mediciner för städernas problem och för landsbygdens problem. Men att vi behövs allihopa i det här samhället för att få det att fungera. Så att jag är helt övertygad att har vi klarat av att göra den resan, då klarar vi också av att göra den resan när det gäller attitydförändringar när det gäller stad och land. Mm. Lotta, har du något? Jag tänker att statens ansvar och att vi då skyller så mycket på staten eller är så arga på dem, det är för att det är de enda vi kan förvänta oss något av. Marknaden vill inte och kan inte göra så mycket av landsbygden. För vi är täta. Nej, vi är otäta och glesa och liksom långt ifrån det här som vi, ja, konsumtionen och tillväxten. Det är andra värden också som vi värnar om på landsbygden. Och jag tror att det är därför man tänker att det måste vara staten som hjälper till med de här värderingarna och balansen. För marknaden kommer inte att reglera den åt oss. Mm. Samtidigt har ju staten kanske begränsat inflytande över de här attityderna. Men hur ska den gå till väga? Det behövs andra krafter som kanske. Men man har inte ett begränsat när det gäller resursfördelning. Nej, självklart inte. Per pratade om nu, det saknas 22 miljarder för att bygga ut bredbandet i Sverige idag. Alltså att man pratar om att man ska satsa 200 miljarder på denna järnväg, så som tydligen var omodern. Det räcker inte. Ja. Och då är det 22 miljarder, nej gud, det är mycket pengar och herregud. Ja, men det är väl ändå framtiden då. Bygg ut den digitala infrastrukturen, gör det nu, för då kan vi också ha välfärdstjänster och andra smarta lösningar. Och för att koppla till skolans del och det du pratar om, regelverket. Idag så finns det ett regelverk inom kommunal sektor att du får inte köpa tjänster då av andra kommuner. Jag får köpa inom min egen kommun. Och jag kan säga att Ragunda är lika stort som Blekinge till ytan. Men vi är inte riktigt lika många. Vi är 5400 pers. I alla fall sist jag åkte. Vi får se hur många det är när jag kommer hem. Och där är det så att det kanske är på. Vi har två högstadieskolor. Då kanske det är fyra som vill läsa franska på den ena och tre på den andra. Ja, men det är inte en heltidstjänst i franska, kan jag säga det. Nej. Utan vi skulle kanske behöva köpa den specialistkompetensen från en annan kommun. Däremot så kan vi ha jätteduktiga pedagoger, andra alltså delar vuxna i skolan. Men att det regelverket är, precis som du säger, väldigt urbant, storstadsfixerat. Och då kan vi hitta andra lösningar till att få det här att fungera och bygga ut den digitala som skulle kunna möjliggöra det här.
våra barn är inte alls främmande för att ha en lärare på distans. Jag tror inte, utan de kommer tycka att det är helt normalt. För de lär sig väldigt mycket på YouTube idag, tror jag redan. Ja. Mm. Så det finns sätt att göra, absolut. Mm. Ja, nej, men alltså, som sagt, återigen, bredbandsutbyggnaden tror jag är otroligt viktig och väldigt avgörande. Det kan fördela på ett väldigt bra sätt i många frågor möjligheterna att bo och verka på landsbygden. Sen tycker jag det är intressant här att det var Josefina som var uppe med liksom historien och traditionen och förankringarna och så där. Och det där är ju någonting som jag som har växlat perspektiv ändå då från storstaden här. Visst, berättelsen, historia är viktigt i Stockholm också, men det är inte riktigt sammanhållna berättelser, det är inte uppe på agendan på samma sätt. Det har jag märkt liksom i arbetet i Blekinge, att det är väldigt viktigt att visa liksom både intresse och respekt och kunskap om historien. Och ett väldigt så här konkret område som jag jobbar med tillsammans med mina kollegor i Skåne och Halland är att försöka rädda kvar det kustnära fisket, det småskaliga fisket. Och det tycker vi, det ingår i vårt uppdrag. Det ska vara levande landsbygd, även levande kust och social hållbarhet. Vi arbetar enligt Agenda 2030. Social hållbarhet är ett av målen. Och då är det klart att en del säger att det här är Davids kamp mot Goliat. Varför lägger ni ens energi på detta? Och det är inte så många fiskeföretag kvar. Men förutom att vi kan tydligt identifiera i våra uppdrag att vi ska göra detta, så möter vi så många människor som har inte ett dugg att göra med fisket och kanske inte funderat jättemycket, men tycker det är otroligt bra att vi lägger ner arbete på det. Därför att det är, jag brukar säga, för Blekinge, det är en del av länets DNA, det här med fisket och fiskekulturen, och det påverkar matkulturen och allting. Och sånt där är viktigt, tycker jag, att lära sig när man arbetar med utveckling. Ja, jag tror att det är dags att ta in frågor från publiken nu. Kan inte jag få svara på den här naturresursfrågan först? Kort då, om det är ens möjligt. Ja, men det är därför att jag befinner mig då vanligtvis i Ragunda kommun, som är en av de här kommunerna. Vi producerar 10% av Sveriges vattenburna el. Det innebär ju extremt mycket miljarder, som ni förstår. Av det får vi 190 000 varje år då i bygdemedel, alltså tillbaka för det här, den här kompensationen. Hade vi varit en norsk kommun så hade vi fått 193 miljoner varje år. I en kommun som omsätter 320, så då förstår ni, då skulle vi kunna ha byggt väldigt mycket sporthallar för det. Det kanske inte heller är den bästa lösningen, men att jag tycker, du pratar om kolonialisering, och det är precis det man gör egentligen av de norrländska kommunerna, att man faktiskt tar de naturresurser som finns där och vi får inte i princip en krona tillbaka. Det skapar en känsla av orättvisa. Det är ju faktiskt så att kommuner i storstadsregioner har mycket mark som man kan sälja och så vidare. Mark också en naturresurs, tycker jag. Det får kommunen behålla eller, ni vet, arrendera ut. Så det är inte någonting som staten säger att nej, vi ska ha det här. Så att jag tycker att man ska fundera över det här. Så. Ja, det är bra. Då har vi dags för frågor då. Här har vi. Ja, tack. Jag har en liten fråga eller en fundering om det här med visioner och, som du sa, pseudo ibland. När Sverige byggdes upp på 20-70-talet, byarna runt om på landsbygden byggde Konsumbutiken, Folkets hus och båtbryggan och dansbanan och så vidare. Tror ni att de använde ordet vision någon gång? Jag tror inte det. Och jag tror att det här med visionstänkande, det är att vända sig bort från det reella problemet. Jag tror att det behövs lite mer Greta. Man gör. Man håller inte på att tänka allt för mycket i de stora planerna långt bort. Och det här med bredband, det behövdes inte heller när man byggde Konsumbutiken i byarna. Okej, Nej, men nu behövs den, för att Konsum måste som vara uppkopplad i det här kassasystemet. Så det är bra att de har fiber nu. Så. Men vi kan väl låta Josefina ändå kanske utveckla
vad du tänker kring visioner som svar på det här. Ja, min tolkning är nog att det definitivt fanns en vision om vad samhället skulle vara när folkhemmet byggdes och man arbetade för att välfärden skulle vara tillgänglig för alla. Så när jag pratar om vision så pratar jag ju inte naturligtvis om en broschyr som man trycker upp och delar ut. Så, utan det är en tanke, en idé om vad vill vi med vårt samhälle och vart strävar vi någonstans. Så det är jag helt övertygad om att det fanns visioner om vad man ville med samhället under uppbyggnaden av det svenska folkhemmet. Det skulle jag... Och kanske till och med Greta har en vision i den meningen. Ja. Det är väldigt för det var ju just därför man byggde ut det vi har idag. Alltså att man hade då visionen som sagt om folkhemmet där alla skulle vara med också. Så då byggde man ju skolor i varje by och så vidare. Sen så hjälpte ju samhället till det, och det håller jag med om. Det var ju verkligen en bygemenskap som gjorde att man byggde det. Om det var IGT-NTO-lokalen eller om det var kyrkan eller om det var Folkets hus eller om det var en bygdegård. Det såg lite olika ut. Men det är klart att det fanns en, dels en gemenskap så, och dels en vision om vad det skulle. Och varenda egentligen del man gjorde, föräldraveckor eller semester och så vidare, var ju gentemot den visionen som man strävade. Och det är det som är jobbigt nu när vi inte har en gemensam syn på samhällets framtid. Där några känner sig efter så. Ja, men vi finns inte någon längre. Man sätter bara upp stängt skyltar. Då spricker den här, och det är just det vi pratar om idag. Och det är farligt. Ja. Ja, men det är väl, om man ska vara, jag har ju varit med och sett många visionsbyggen genom åren som man har varit aktiv. Och det är klart att en stor skillnad tror jag mot den tid du talar om är ju att idag är detta, och det behöver man ju fundera. Det är klart att det är drivet av kanslier, tjänstemän, konsulter väldigt mycket. Och sen kommer politiken in väldigt sent egentligen många gånger. Och det är klart att det är inte lätt att vända på det där, men det är det jag tror man måste göra ändå. Alltså att man måste bygga visionerna, som det heter populärt, underifrån, men man gör ju inte det. Ja, fler frågor ska vi hinna med. Hej, Fredrik Thorberg i Kairos Future. Om vi tänker oss att vi kunde automatisera jordbruk, utvinning av mineraler, så är det mycket av det som är basnäring ute i landet, och nästan alla skulle urbaniseras. Vad skulle de som är urbaniserade innan dess, vad skulle de sakna med att det inte finns folk ute i lands- och glesbygd? Vad är konsekvensen för de som urbaniserade om resten är automatiserat? Man skulle inte ha någon mat och man skulle inte ha någon allt är automatiserat, så det är bara klart. Så premisserna är färdiga nu när du svarar. Ja. Du är rätt person att svara här. Nej, men alltså att, det är det jag säger, att jag tycker att idag så är det så att vi har ju alla värden egentligen på landsbygden också. Så. Det som staden skulle sakna, det är så du menar. Jag uppfattar det så. Så är det ju så att de basala delarna som en människa behöver ha för att överleva idag är ju faktiskt mat, tänker jag så. Det är ju värme, och det kommer ju från el väldigt mycket så. Men också lösningarna på klimatkrisen upplever jag, hör i alla fall, finns mycket inom skogsnäringen. Alltså man kan ersätta mycket av de delarna som är olja idag med andra typer av produkter. Så att, alltså att får vi inte det här att fungera, så kommer vi inte ha ett hållbart samhälle, vi kommer inte ha någonstans och vi kommer inte ha någonting att äta, och vi kommer vara jävligt kall. Oj. Ja. Okej. Där har vi en fråga. Jo, jag hade en fråga förut, och det var knutet till att det här med stad och landsbygd, eller tätort och landet, bygger ju väldigt mycket på arbete, att ha eller inte ha ett arbete och därmed skatteintäkt för en kommun. Har det, jag tror jag har hört att det har testats med att låta något ställe, någon by någonstans, få en medborgarlön. En låg sådan, men en slags grundplåt. För att många som bor i den rena glesbygden nu, man kan bo där. Antingen är du väldigt rik, kanske en skogsägare, eller så är du pensionär, eller så är du sjukpensionär, eller har någon försörjning av något slag. Och det bildar ju en väldigt åldrad befolkning, eller någon som har ett understöd av något slag. Det blir ju en väldigt speciell befolkningsmodell där. Så har man prövat detta någonstans, att inte
just att vi kopplar vårt land enbart till det här med arbete och skatteintäkter. Jag hade hört att norrlänningar var väldigt fåordiga, men du ska absolut få komma in. Men jag tänkte att kanske Per skulle kunna ta lite av den där frågan, för medborgarlön har ju prövats på olika håll. Ja, det finns i Finland och det experimentet i Finland, och det finns ju i Holland, i staden Utrecht till exempel. Är det någonting ni diskuterar som en möjlighet att göra något åt ojämlikheten? Är det något? Nej. Vet du något om erfarenheterna från dem? Ja, alltså det här finländska försöket, det är ju färskt. Det har väl egentligen inte utvärderats fullt ut än, men de preliminära rapporter jag hörde var inte särskilt positiva. Och, alltså, det är, tycker jag, svårt att rent politiskt och moraliskt motivera en medborgarlön. Det förutsätter ju på något sätt att någon annan ska försörja mig. Och det strider liksom mot den liberala grundprincip som samhället är uppbyggt på, att alla tar vara på sig själv så långt det går, och sen så bistår vi varandra i de dimensioner som vi inte klarar på sig individuellt. Det är massa kollektiva projekt vi har ihop, och ansvar för polis och rättsväsen och skola och såna saker. Men liksom att luta sig tillbaka och förvänta sig att andra ska försörja en, det är en väldigt konstig idé, tycker jag, i den välfärdspolitiska debatten. Sen måste den här medborgarlönen måste ju ligga på en sån nivå att man kan överleva på den, för annars är det ju ingen medborgarlön. Så att alltså, här... Vad sa du? Ja, pensionerna är en diskussion för sig. Nu får man ju i så fall även ett bostadstillägg och så att den låga pensionen är ett problem som diskuteras i andra sammanhang. Om vi håller oss till medborgarlönsidén, så säger sig tanken för den att varje vuxen människa som är medborgare i landet ska kunna uppbära det här. Och då jag sagt vad det för mig framstår det som ytterst svårt att motivera tanken som sådan. Full solidaritet för de som inte har arbetsförmåga på grund av medfödda defekter, eller att de råkar ut för olyckor eller arbetslöshet som de inte kan råda över själva och så vidare. Men det är en helt annan sak. Therese, du vill också... Ja, jag vill säga att jag har ju en slags mission också att bryta lite grann av den mytbildningen som finns. Och det är inte så idag att alla som bor på landsbygden är arbetslösa. Snarare tvärtom, vi har arbetskraftsbrist i de här kommunerna. Ja. Vi saknar socionomer, vi saknar lärare, vi saknar rörmakare, vi saknar elektriker. Alltså, det är arbetskraftsbrist som är det stora problemet. Ja, det är mycket pensionärer, och det är en problem, därför att, eller det är inte problem, de är inte trevliga. Men alltså att det försörjningsmässigt är ett problem för kommunerna, skulle jag snarare säga. För många av de här personerna som lever och verkar och bor på landsbygden idag, förutom att man då har oftast ett jobb att göra, så ska man också rädda skolan och vara en slags friskola. Sen ska man bygga sitt bredband själv. Sen ska man vara grannsamverkan, för polisen har ju slutat, så man ska vara någon slags så. Sen så posten får vi se. Ja, men det börjar ju nu, är det 3 kilometer. Ja, men då ska jag vara någon postutdelare också. Alltså att, problemet är att det är för lite folk, och det är inte så att alla absolut inte är arbetslösa där, utan snarare tvärtom. Jag skulle säga att det är och därför blir frågan konstig med medborgarlön, tänker jag, utan vi skulle hitta andra bilder, andra visioner av hur kan vi få fler människor att vilja leva och bo på landsbygden. Ja. Tack. Då ska vi säga, här är en fråga. Sven Bremberg, Karolinska institutet. Frågan om miljöpåverkan av att bo i tätorter kontra glesbygd har ju varit uppe på lite olika sätt. Vårt grannland Norge, som tidigare har givit betydligt större stöd till glesbygden Sverige, har omprövat den här politiken och skälet, alltså ett minskat stöd till mindre till glesbygd, och skälet har varit att det är mer, det är så miljöbelastande att bo i glesbygd vid sidan av att produktiviteten också är lägre. Jag skulle vilja få en kommentar till den norska argumentationen.
Jag förstår. Men vi måste ändå släppa in lite andra. Det gjordes en kalkyl här hemma i Sverige för rätt många år sedan av Arne Järnelöv som jobbade på Institut för vatten- och luftvårdsforskning. Han landade i en väldigt tydlig slutsats, och det var just det att det är miljöbelastande att bo på landsbygden. Alltså en familj som bor i ett flerbostadshus i en normal stor tätort belastar den yttre miljön väsentligt mindre. Och anledningen till det är ju att så här, vi tenderar att fundera eller tänka kring glesbygdsboendet som någon sorts självhushåll. Men så ser det ju inte ut som vi har fått livfulla beskrivningar av här nu, utan vad vi hade alltså redan på 1980-talet när jag var involverad i jordbrukspolitiken och dess reformering, så pratade man om urbaniserad glesbygd. Det kom en SOU där på 1980-talet som hette Urbaniserad glesbygd. Och vad som har hänt är ju att de som bor på landet, de har ju tagit över alla de här urbana uppfinningarna med tv och frysbox och allting sånt. Och de är då dessutom lite mer beroende av transporterna. Så att kalkylen är väldigt entydig. Sen tycker jag i och för sig inte att slutsatsen av det måste vara att man liksom ska belasta de här miljömässigt. Så för det finns ju en massa andra saker som de som är positiva, de bidrar inte till trängseln i storstäderna då genom att bo där ute. Så att de producerar en väldigt viktig nyttighet i turistsektorn, nämligen tystnad. Jag är rätt ofta ute i vildmarken och när man träffar folk som kommer ner från kontinenten, tyskar och nederländare, så är deras stamsändliga motiv för att komma till Sverige att det är så tyst här. Det är så underbart att slippa den här trängseln som vi har nere på de tyska motorvägarna och komma ut i den svenska tystnaden. Och den ska man värna om. Ja, här har vi inte så mycket tystnad och det är bara bra, tycker jag. Här jag känner mig lite delaktig i den, så, trots att jag är landsbygdsbo och norrlänning. Jag ska säga så här, vi har släppt en balansrapport som just handlar om hållbarhet. Där så visar det sig att storstäder och glesbygd är de som släpper ut mest, alltså de som har störst miljöpåverkan. Glesbygden på grund av att det är långa avstånd och kallare klimat, det vill säga att vi värmer upp våra hus, stora hus som vi har där. Medan då konsumtion bland annat som sker, eftersom att man tjänar mer pengar i storstäderna så spenderar man också mer pengar, det vill säga att man har mer klimatpåverkan. Så att ska du vara smart, då är det en mindre stad du ska bo. Det är de delarna som är den mest idag. Och det är också så att, ja men herregud, det är bara de här glesbygden. Det stämmer ju så att det bor ju färre faktiskt på landsbygden och glesbygden. Så totalt sett så blir det ju så att om varje person i storstäderna har mer miljöpåverkan så blir den effekten större. Så läs den balansrapporten och så sen ska vi diskutera lite grann om det. Sen precis som du säger också, att om vi nu ska ha smarta, närodlat och lokalodlat, om vi ska ha smarta lösningar för hållbarheten, så måste vi ha folk som lever och bor och verkar på landsbygden. Vi kan inte automatisera allting. Någon måste faktiskt också kanske köra eller i alla fall styra den där traktorn eller hur nu det är. Så att, det är en helt vansinnig lösning att tro att urbanitet och att bara att alla ska bo i storstäder skulle vara lösningen på klimatkrisen. Jag tror vi har tid för en sista fråga. Och det är här, ja, tror jag. Just. Ja, det är, tyvärr måste vi sätta fel där. Men en fråga här. Nej? Jaha, han avstår. Ja, då kör vi. Ja, jag heter Lars-Gunnar Wallin, liberal kommunpolitiker från Danderyd. Har varit mycket i Ragunda. Halleluja. Jag var med och startade ett försäkringsbolag som heter Aktsam i början. Och hela verksamheten låg där. Vi hade huvudkontoret i Täby. Men jag tänker inte fråga dig. Utan jag tänker fråga, jag upplever integrationen är den väldigt svåra frågan i Sverige. Väldigt många nyanlända har ju placerats ut. Klarar vi integrationen? Det gör vi till forskarna. Hur ni ser på det? De nyanlända, att få fart på landsorten. Nej, men alltså, bilden är väldigt tvetydig för närvarande, skulle jag säga. Jag visade ju ett diagram där som åskådliggjorde att andelen ungdomar med utländsk härkomst har
mer än fördubblats i de här glesbygdskommunerna, de avlägsna och mycket avlägsna. Och det är ett problem för skolan naturligtvis. De här eleverna kräver mer, det är svårt med språket, vi har inte tolkar för alla de nationaliteterna och så vidare. Å andra sidan så är det här ju ett underbart tillskott till demografin. Här får vi ju liksom en massa unga människor som om ett decennium, om allt går väl, finns ute på arbetsmarknaden och kan bidra till skatteunderlaget i den här glesbygdskommunen där de har hamnat. Om de stannar kvar och om de hittar arbete där. Så att liksom allt hänger på det här, lyckas politiken med, för det första att förse dem här med en tillräckligt bra utbildning så att de blir gångbara på arbetsmarknaden. Och för det andra finns det ett näringsliv och en offentlig sektor som kan använda deras arbetskraft. Och att döma din beskrivning så, jag menar, suget på arbetsmarknaden finns ju på rätt många håll. Om man läser avgångssiffrorna i vård- och omsorgssektorn och skolan så är det ju fantastiska perspektiv. Men det finns ett utbildningsgap här som måste, och det, jag vill lämna det öppet om huruvida vi klarar det inte. Det beror ju på vilka politiska beslut som fattas de närmaste åren. Okej, tack så mycket. Och innan vi nu ger de här forskarna och praktikerna en välförtjänt applåd, så vill jag bara säga att håll utkik efter nästa offentliga samtal och fyll i den enkät som ni kan, där ni kan liksom rapportera vad ni tycker om det här seminariet så vi kan lära oss mer hur vi blir bättre framöver. Men nu tycker jag vi ger de medverkande en applåd.